God morgon på er alla glada och välkommen till en liten annorlunda video på min kanal. James Turner Challenge. Jag fick 7159 simoleons och jag får använda 27 rutor i mitt bygge ifall jag vill. Men jag använde bara 18 rutor. Jag fick i uppdrag att göra med... Alltså stilen skulle vara som i Windenburg. Jag hade ju inte råd med någon trädgård eller någonting på den där lilla summan. Så det blev det inte. Sen så var det två stycken objekt som jag skulle ha i det här bygget. Så de plockar jag fram väldigt snabbt efter att jag har dragit upp pyttesmå väggar. Och nu ser ni att jag ändrar till... tiny living, alltså så att man kan se och räkna rutorna. Jag får ju som sagt använda 27, men det gör jag inte. Men här, gott folk, blir det litet. James Turner i den här utmaningen, den kan man gå in faktiskt på hans kanal, så finns det en sån här randomizer som man bara kan trycka på. Och då får man olika saker som man ska bygga med, hur många det ska vara, hur stort det ska vara, hur mycket pengar det får kosta och vilken stil det ska vara. Och det här är ett av objekten som jag skulle ha med i mitt bygge. Jag har ingen aning om vad det är för någonting. Och så skulle jag ha med en sån här liten plakat, en affisch. Ja, nu har vi det också. Så att jag gjorde först en sim. Satte ner henne på en tomt i Windenburg. Och sen så tog jag bort alla pengar förutom 7159 simdaler. Ja, här är det 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 rutor. Och som ni ser så har man ju inte knappt ens 5000 simdaler kvar att fixa hela huset på. Ja. Nu vill jag ha lite move object för att annars går det inte att sätta dit dörrar sen efteråt. Ett sånt där litet badrum får det helt enkelt bli. Så fort jag har fått dit en lampa och en dörr så är det ju fullkomligt funktionellt. Inte så stort och mysigt eller detaljrikt eller något sånt. Men ja, ja. Såg ni nu vad jag in och tittade på dörrar ifrån Windenburg-paketet. Get together, trevligt tillsammans, men de var ju så fruktansvärt dyra så det gick inte. Vi får se helt enkelt om vi får över lite pengar, så kanske vi kan byta en dörr till något dyrare, men den får vara lika liten, för där inne är det trångt om saligheten, men det finns allting för att man ska klara av och bo där inne. Det finns dock Nej, det blev inget handfat i köket. Hon får diska i badrummet, helt enkelt. Men nu ska vi se. Nu går vi in på Get Together. För i Windenburg, då är det många av husen som har såna här vackra utsidor. Och jag älskar just den där. Den använder jag mycket när jag bygger i Windenburg. Och så något mörkare tak. Och så en takkant i svart också. Varför ser det så knäppt ut? Ja, just det. För att huset hade halvhöga väggar. Nej, det här blir bra. Ska vi se. Ska vi hitta något billigt kakel också? Och det här kommer ju från Get Together. Men jag gillade det inte speciellt mycket. Undra om man kan hitta något snyggt. Ja, varför inte? Ta det här kaklet först för att det var billigt. Mycket av huset här inne kommer att gå i svart. Och så en spegel ifrån Ekoliv. För den är väldigt billig, den kostar bara 40 simdaler eller något. Och så ett billigt mörkt nattduksbord där vi kan sätta böcker. Och de här kostar bara 10 simdaler så de får det bli. Då kan hon läsa. Det är bra. Ska vi se vad vi ska ha. Nej, det finns inga direkta tapeter som säger klick om man
väljer ur Get Together. Men den här då? Ja, den tycker jag är snygg. Den passar så bra ihop med min andra favorittapet från Paranormalpaketet. Men något som inte passade där, det var fönstren. Nej, det var inte snyggt. Men de här baspaketsfönstren då? Ja, varför inte? De är billiga. Ser ni? 30 sindaler bara. Så det är bra tycker jag. Och så ett par fönster in i badrummet också. Det är bra att kunna öppna så det inte blir fuktskador. Så tar vi bort ett sånt där fönster i köket. För det såg inte snyggt ut när man tittade inifrån. Och så något mörkt kaklat golv. Och sen ett mörkt trägolv inne i sovrummet. Nu är det tre rutor på den där väggen. Ja, men det räcker. För det blir en spis, en bänkyta och ett kylskåp. Ja, det är det man behöver. Så kan man gå och diska på toan. För hela huset är ju bara ett par steg brett liksom. Ja, den där ifrån lantlivspaketet får det bli. Nästan alltid från lantlivspaketet. Ja, det här köket är från lantlivspaketet helt enkelt. Snyggt. Ja, ni som har tittat på mig förut någon gång, ni vet ju att det här är sånt som jag gillar. Men här blåste vi 250 simdaler på någonting som egentligen inte behövs finnas alls. Men ett brandlarm, det ska finnas. Men en sån här spisfläkt, det gör ju varken till eller från. Ja. Nu kopierar vi det här golvet också så att det kommer ut i köket slash vardagsrummet. Och då tänker ni, jaha, var tycker du att du ska sätta ett vardagsrum nu då? Ja, det ska ni få se. Hjärterum och stjärterum. Den här får bli Marinas matstol också. För det finns inte så mycket mer rum att tillgå och vi har inte så mycket pengar. Nu ska vi se. Nu kommer jag att hitta det där kaklet som jag tycker så mycket om ifrån det här nya packet. Vad det är det nu idag? Är det från en sån där retreat? Ja, det ser ut som det. Kolla, det är så snyggt. Vi får byta det där kaklet i badrummet. Jag bryr mig inte om ifall det blir dyrare. Det får vara så. Det var dyrare. Jag bryr mig inte. Och så får vi sätta upp den där affischen som vi skulle ha med oss. Det var ju en av de sakerna som han hade skrivit i sin challenge att man skulle ha. Jag vet inte ens vad den där stora vita träbiten eller stenbiten är utanför för någonting, något plakat om någonting. Ja, just det. Vi har ju bara 1600 simdaler kvar så det är inte mycket att leka med. Om man sätter upp en hylla, en vanlig enkel hylla på väggen och sen så försöker man fuska till lite att placera den här tvn på hyllan. Liksom. Jag bara tar upp den. Nej, det här kommer bli struligt. Struligt värre. Men jag löser det. Jag lovar. Man behöver bara släppa ner tvn först. Sen så får man väl hålla på fnula runt lite så att den kommer. Kolla. Höja och sen sänka. Ja, och nu står den till och med där. Galet utan att sticka ut genom väggen där bakom. Ja. Och så en liten musikspelare. Den här är väldigt liten. Den kan man ju placera nästan vart som helst. Ja, den var väldigt liten men väldans dyr. Men snygg. 400 simdaler för en sån där liten fjutt grej. Ja, man hade kanske kunnat spara lite cash på om jag hade tagit den andra som bara kostade 140. Men den här soptunna behöver hon också. Ja, du. Hjärterum och stjärterum eller vad det heter. Någon fin liten tavla här inne också vore kul för att få lite färg. Eller ska det vara en sån här?
Jag vet att jag hittar en jättefin. Den där tycker jag är väldigt snygg, men inte den som det blir. Nej, det blir inte den här heller. Det är den här nya från bistrokittet. Väldigt snygga tycker jag. Många nya fina mönster. Den här då? Ska det vara... Nej. Nej, den där tar vi. Den kostar inte så mycket. Jaha. Ja, nu kan man läsa, kolla på tv, lyssna på musik, laga mat, sova, sitta och äta, sitta och kolla på tv. Sätt en till spegel här inne, för vi har nog inte råd att köpa någon snygg byrå här inte. Nej, 442 simdollar eller 32 simdollar kvar bara. Man kan ha en hängande växt där nere bredvid fotändan på sängen, för det gör ingenting. Det brukar man kunna ha och de går ändå och lägger sig. De behöver liksom bara komma åt huvudändan för att kunna gå och lägga sig. Och det där blir lite fint att titta på när man ligger i sängen. Ja, någon dator blir det inte. Det är rätt som är säkert i alla fall. Dator blir det inte av i det här huset. Men så får det vara. Alla har inte plats för laptops och sånt. Det hade kunnat göra om det kanske. Om man hade satt en databord på fotända. För det har jag sett att det faktiskt fungerar att göra. Men jag hade ändå inte haft råd att köpa en dator. Så det har inte hjälpt. Nej, det får det vara sådär. Och en brevlåda har hon också. Det är bra. Ja, större än så här blir det inte. Ska vi se om hon sen kan göra allting i det här huset också. Men först så köper vi en liten gungstol för 120 simdaler. Hästranschpaketet och sätter utanför. Och kolla, nu har jag bara 22 simdaler kvar. Det blir inte något annat köpt av, tror jag. Nej. Tror det är bra så här nämligen. Det där är ju gratis att dra som en liten gång där. Ja, men något mer blir det inte. Nu testar vi. Hur är det, gumman? Kan du komma in här? Kan du komma och sätta dig på toa en gång? Ja, det där badrummet, sånt där badrum, det funkar, det vet man ju. Det går. Det är jag lite osäker på är om hon kan titta på tv och lyssna på musik när den står så där på hyllan. Ja, det verkar det gå alla tiders. Sätt på någon musik. Sätt av tvn. Sätt på musiken. Japp. Det funkar ju finfint. Gå hit och ställ dig och läs en bok. Ja, det kommer definitivt att funka. Det finns ingenting som hindrar det. Ja. Och så kan hon lägga sig i sängen också. Och här, kolla, du är lite hungrig så du kanske kan laga lite mat. Det borde funka. Ja, det verkar också gå bra. Ja, nu kommer kryddfestivalen. Den har vi inte tid att tänka på just nu. Nu ska vi tänka på några få stillbilder innan den här utmaningen är slut. Som James Turner hade skapat. Vad glad hon ser ut när hon sitter där ute i sin gungstol. Så här ser det ut när man är inne och tittar på ytterdörren. Trångt, trångt, trångt. Med en liten hörna för tv och musik. Och matlagning. Ja, det här funkar fint. Hjärterum och stjärterum. 27 rutor hade jag kunnat haft. Men jag hade bara 18. För väggar är ju så himlens dyrt. Nej. Nu ska jag sätta fart och käka lite frukost. Så ha det nu gott och ha en underbar dag i solen. Hejdå!